Vi ska prata om normkritisk pedagogik. Vad det innebär och hur man som universitetslärare kan arbeta förebyggande och främjande för en inkluderande miljö för våra studenter. Med mig har jag Janne Bromseth. Välkommen. Tack. Du är lektor i genusvetenskap på Stockholms universitet och vi har tillsammans läst det kapitel som du själv har skrivit tillsammans med Renita Sörensdotter som heter Normkritisk pedagogik, en möjlighet att förändra undervisningen. Vi har också läst en artikel som heter A Case Study of Integrating Gender Perspectives in Teaching and in Subject Content at a Natural Science University in Sweden av Stina Powell och Malin Aking. Ja, vad är det här med normkritisk pedagogik, Janne? Ja, i normkritisk pedagogik så fokuserar man på att undersöka hur normer och maktstrukturer påverkar vår pedagogiska praktik på olika sätt. Och med vilka konsekvenser också för den som marginaliseras. Men man kan säga att det ingår två huvudelement. Det ena är att titta på hur privilegiering sker. Alltså vilka kunskapsperspektiv, kroppar, identiteter, erfarenheter är det som får en självklar plats i undervisningen. Och även vad är det för kunskapsperspektiv, erfarenheter, identiteter, kroppar som osynliggörs eller får en marginaliserad plats. Så exkluderings- och inkluderingsprocesser kan man väl säga. För att inom universitet och högskolepedagogik så har man ju länge pratat om att man behöver ta olika perspektiv, genusperspektiv och man ska bli en medveten lärare. Och det kan ju ibland kännas som att det är inte så himla lätt. Hur ska man kunna gå utanför det som man själv är eller så som man brukar vara som lärare eller de förebilder som man har. Så att, vad är det då som gör att just det här med normkritisk pedagogik har kommit upp som ett sätt att se på detta? Ja, framförallt så fokuserar man på normskapningsprocesser framför att titta på det som avviker på den andra som är kanske en mer vanlig strategi. Men hur gör man det? Ja, medvetenhet och självreflexivitet är ju en nyckelord i den här ansatsen. Och det är nödvändigt både att skaffa ny kunskap och nya perspektiv ofta eftersom man blir liksom lite insnöad i sitt eget univers. Och sen också kritiskt reflektera kring vad är det för normer som är skapade i min undervisning i förhållande till urval av litteratur, hur våra klassrumsinteraktioner ser ut, hur jag pratar, vilka exempel jag använder i både tal och bildspråk i slides till exempel. Och starta en slags en process, en medvetenhet på sina egna praktiker. Och vad är det jag utesluter? Det är ju en väldigt viktig fråga. Vad är det som utesluts, vad är det som inte är med i min undervisning när jag har gjort den här litteraturlistan? Liksom? Vad är det för perspektiv som inte finns här? Vad slags representation av erfarenheter som inte finns här? Och hur kan jag göra det bättre? Och då brukar jag säga att det ofta också hjälper att lyssna på dem som faktiskt har erfarenheter av marginalisering. Och ja, hur är det att uppleva till exempel rasism i högre utbildning? Och lyssna på det och ta in de erfarenheterna och börja jobbet. Det tar ju lång tid. Det är ju liksom inga quick fix processer utan det är ju ett pågående arbete som aldrig slutar egentligen. Det är alltid något att jobba med. Så att det är egentligen hela tiden en reflektion kring vilken normer skapar det, vad är det som inte finns med och försöka att ha det tänket med hela tiden man jobbar med undervisningsplanering och undervisningsgenomförande. Man funderar ju lite grann kring vad är det studenterna ser? Tycker studenterna att det här är viktigt? Och vad är det egentligen de i så fall
tar upp som framträdande i detta. Vi har ju intervjuat Paloma Hallén Roman som är likabehandlingsombud på studentkåren på Stockholms universitet och tänkte höra lite vad Paloma har att säga om normkritisk pedagogik. Ja, alltså det jag upplever är att många studenter vill gärna ha mer normkritiska perspektiv i sin undervisning för att det dels kan skapa en mer inkluderande miljö men också öppna för att det finns flera perspektiv inom själva utbildningen. Tanken är att det är en miljö där studenter oavsett bakgrund, oavsett förutsättningar känner sig välkomna och inkluderade i undervisningen. Man upplever ju ofta universitetet som en ganska homogen och liksom elitistisk miljö. Och om universitetet ska vara för alla så måste det också de facto vara för alla. Ja, Paloma tar ju upp här dels det här med att miljön på universitetet kan upplevas elitistisk eller ibland kanske då exkluderande. Och vad det här är med att universitetet ska vara för alla tycker jag är en intressant fråga. Hur tänker du kring det? Ja, för att både skapa goda förutsättningar för lärarna och så måste man ju gå till undervisningen utan att vara till exempel och få uppleva och få stereotypa bilder av sig själv, uppleva kränkande behandling, stereotypa skämt eller också att ens egen erfarenhet eller vissa perspektiv som är viktiga för en inte alls är representerade. Så hur vanligt är det? Vet man det? Ja, så det finns ju lite nedslag i förhållande till olika maktrelationer. Och det beror nog ganska mycket också på vilket ämne det är snack om. Men till exempel på juridiska institutioner har de gjort en egen kartläggning som har varit central för deras utvecklingsarbete som de håller på med nu. Där framkommer det ju sådana erfarenheter. Det är gjort en studie av Sara Bayati av rasism i lärarutbildningen. Som också att det rasifierade studenter har haft erfarenheter av. Och det är klart att det ska ju inte, det skapar ju det är ju inte lov enligt lagen, men det är ju inte heller att man blir uppmuntrad till att vara i en sån miljö. Och det är ju väldigt viktigt. Ja, jag har ju själv varit involverad faktiskt i ett forskningsprojekt där vi tittade på studenternas upplevelse av om det var ett kyligt klimat eller ej på kiropraktorutbildningen. Och där visade det just att det var inte så ovanligt som man kanske skulle kunna tro att studenter tyckte att de inte kände sig lika inkluderade eller välkomna som de gärna hade velat känna sig. Så att uppenbarligen är det här en fråga som vi verkligen behöver ta hänsyn till som universitetslärare. Och man kan ju då fundera över vad är det för vanliga problem som studenterna som Paloma här får ta del av? Det vanligaste man tar upp är kurslitteraturen, att den på något sätt känns gammal eller att den har liksom kränkande språkbruk eller att den inte tar upp liksom de perspektiv som man kanske tycker är relevanta, att den har väldigt enögda perspektiv så att säga. Och det andra det är lite på samma tema, att man upplever att det är bara vissa perspektiv som får komma till tals, liksom att det finns en idé om hur man studerar det här ämnet och att om man vill gå lite utanför ramen eller man vill föra in andra saker, jobba mer tvärvetenskapligt, så blir det väldigt stora problem att få dem att mötas på ett bra sätt. Ja, du var ju inne på det här tidigare om kurslitteraturen. Hur ska man då göra som en kursansvarig lärare till exempel? Vad har du för erfarenheter att dela med dig av när det gäller hur kan man hantera detta? Alltså det som det finns en hel del forskning på är ju liksom vilka författare som har skrivit kurslitteraturen i förhållande till kön, i förhållande till andra
bakgrunner så är det ju en skevfördelning där det är ju ganska mycket vita västliga män som har liksom stått för produktion av mycket kurslitteratur. Så att man behöver ju gå igenom sin egen kurslitteratur och se på vem har författat kurslitteraturen och vilka perspektiv är det som finns med i den. För att försöka säkerställa en större bredd och en bättre representation. Och då kan det ju hända att det tar lite mer tid till exempel. Att man får anstränga sig lite mer. Men ja. Mm. På genusvetenskapliga institutionen så gjorde ni ju ett projekt, det är det som du berättar om i det här kapitlet. Och där gick ni igenom litteratur, men ni gjorde också andra aktiviteter för att bli mer normkritiskt medvetna. Vad var det ni gjorde? Ja, i det projektet så var ett slags långsiktigt fortbildningsprojekt. Så läste vi framförallt. Vi började med att läsa vad är det för slags upplevelser våra studenter har av den genusvetenskapliga miljön. Eftersom vilka normer som gäller i olika vetenskapliga miljöer kan ju se ganska olika ut. Och i förhållande till genusvetenskapen så är den ju lite annorlunda än hur det ser ut i samhället annars på en del områden. Till exempel i förhållande till könsrepresentation och sådär. Så då läste vi faktiskt en del texter, en del studier som fokuserar på genusstudenters erfarenheter av miljön. Och diskuterade vad är det för slags normer som präglar vår institution. Och efter det så gjorde vi en del självskattningsövningar för att titta på vad det är för slags, hur präglar normer mitt eget sätt att undervisa på eller förhålla sig till studenter på. Och vad är det för slags erfarenheter som vi sitter på i kollegiet. Och då kom vi fram till att vi var ju de flesta vita, medelklassiga, kvinnoidentifierade personer som jobbar här, och vad är det vi inte har erfarenheter av som kanske vi behöver skaffa oss mer kunskap om. Och då gjorde vi 2 övningar i förbindelse med den här processen. Och den ena heter teflontestet, och den handlar om att få syn på vad är det för slags erfarenheter som jag har av privilegiering på olika områden. Och vad är det för erfarenheter som jag har av marginalisering. För ofta så är vi inte så medvetna om vad det har för konsekvenser att utsättas för marginalisering om vi är i en privilegierad position. Till exempel så är det kan vara svårt att sätta sig in i vad är det man kan uppleva som svårt om man själv är heterosexuell. Vad är det icke-heterosexuella kan uppleva som utmanande till exempel. Vad är som, hur ser marginalisering ut då? Och då behöver man ju på något sätt skaffa sig mer kunskap om det, om man har en privilegierad position. Och sen kan det också vara bra för att kartlägga vad är det för slags erfarenheter vi har i kollegiet. Och så gjorde vi en annan övning som vi kallar för normstudenten. Vad är det vi har för egna föreställningar om vad en bra student är. Hur bedömer vi våra studenter och hur hänger det ihop med den här bilden. Och så är det så att vi premierar till exempel de självgående studenterna som kanske är aktivister inom feministiska organisationer. Det blir ju lite specifikt i förhållande till genusvetenskapliga. Men hur påverkar den här föreställningen vad en bra student är? Mitt sätt att handleda på eller bedöma i förhållande till examination. Och bedömer vi till exempel om det är någon som vill skriva något liknande tema som man själv håller på med. Eller använder metoder som man själv använder. Bedömer vi då det som bättre, snällare än andra. Ja, just det. Jag tyckte det var väldigt intressant att läsa om, och att ni också tog fram det här begreppet drömstudenten. Ja. Att man har någon slags idé om vad är den här drömstudenten som man strävar efter, som man blir överlycklig om man lyckas få i en kurs.
Och hur man kanske omedvetet låter den studenten få lite extra utrymme eller ger den lite extra stöd på ett sätt som man kanske inte gör med vilken student som helst. Och det här gäller ju förstås inom alla ämnesområden. Jag tänker då på den här andra artikeln av Powell och Aking som ju utspelar sig på Sveriges lantbruksuniversitet där de har gjort ett normkritiskt projekt. Där hade de ju andra slags problem kan man säga. Jag förstod att en del handlar ju om balansen mellan kvinnliga och manliga studenter och försökte bli mer medvetna om hur både litteratur och vilka exempel de använder sig av i både litteratur och i sin undervisning. Är den här med balansen, för det här tror jag är ju ändå en ganska vanlig fråga och inte minst kanske en allt vanligare problem inom vissa ämnesområden, att det är en sån obalans mellan män och kvinnor i studentgruppen. Är det någonting som ni också har varit inne på eller hur ska man hantera det som universitetslärare? Alltså vi var inte så mycket inne på det i vårt projekt. Vi har ju en övervikt av kvinnoidentifierade studenter i ämnet. Men könsbalans är ju en väldigt viktig, i det jämställdhetspolitiska fältet så är det en väldigt viktig strategi då. Och det är ju en ganska könsdelt arbetsmarknad i Skandinavien som man inte nödvändigtvis ser i andra sammanhang. Så väldigt specifikt så. Så det är ju viktigt att tänka på om det om det är en väldigt stor manlig dominans till exempel som det har varit i många högt värderade professionsutbildningar till exempel. Och jag tänker framförallt kanske på när det förändras som inom vissa ämnesområden eller professionsutbildningar. Att det tidigare har varit ett mansdominerat yrke till att bli ett kvinnodominerat yrke. Eller i varje fall en kvinnodominerad utbildning. Och frågan är, går lärarna fortfarande omkring med en drömstudent som är den där unga mannen eller unga kvinnan, så att jag kan tänka att där kan det också spela en viktig roll för vad det är man egentligen förmedlar till studenterna som eftersträvansvärt. Ja, och det får ju studenterna tidigt med sig när det är så, och det har ju också betydelse för vem som anser att de kan gå vidare till exempel. Vem är det som liksom självklart känner att men jag ska nog liksom gå upp och doktorera? Och vem är det som då uppmuntras också från lärarhåll. Och det har ju varit något som Jämställdhetsskapen har pratat mycket om, den här homosociala reproduktion som det kallas, hur män rekryterar andra män. Och det kan man ju se om man ser på fördelningen av könsfördelningen i förhållande till professorer, så är det ju väldigt snedfördelad fortfarande, även om det är väldigt många kvinnliga doktorander också numera. Jag tänkte vi skulle lyssna här en sista gång på Paloma som ju lyfter också goda exempel på vad det är man kan erfara som student. Ja, alltså jag har ju läst jättemånga intressanta kurser där man gått in på väldigt just normkritiska perspektiv och lyft upp perspektiv som inte annars syns eller hörs eller får så mycket plats i liksom det vanliga. Jag kommer från kulturvetenskapen. Och när man har liksom aktivt ifrågasatt kanon, varför blir vissa författare utskrivna ur den litterära historien? Varför ser vi bara vissa filmer som är väldigt västerländska men vi missar jättestora filmarm från till exempel Brasilien eller västra Asien. Man fokuserar ofta på östra Asien och sådär. Ja, det här var du ju inne på lite tidigare också med den här kanon, eller alltså vad är det för slags huvudreferenser man använder och vad är det som kommer mest till uttryck. Men jag tänker, om vi ser det som vårt ansvar som universitetslärare att bli medvetna om hur vi själv beter oss och hur vi gör att vissa grupper blir mer privilegierade än andra och försöker motverka det. Så är ju studenterna också en viktig del i detta. Och hur skulle du säga att vi kan hjälpa studenterna att bli medvetna?
Ja, alltså jag tänker att det är jätteviktigt att ha med studenterna i samtal kring pedagogisk plattform och vad det är för slags lärande kultur som vi vill uppmuntra. Så eftersom de är ju liksom med i den interaktion som vi gör i våra klassrum, även om det är oss som lärare som har ansvar för att tillrättalägga pedagogiken, så deltar är ju väldigt viktigt att studenterna är med på tåget, så att säga. Och det som vi gjorde i det projektet på Genus kan jag berätta lite om. Vi bestämde oss för att vi ville förmedla hur vi tänkte kring den pedagogiska plattformen, och då fick våra grundstudenter gå en workshop innan terminen började. En 3 timmars workshop i normkritisk pedagogik. För att lära sig om vad är det för slags lärande institution som universitetet är egentligen. Vad är historien? Till exempel så har det ju varit en elitinstitution väldigt länge som den har varit förbehållt. En viss klass och ett visst kön ganska mycket. Och den historien är ju inte slut. Vi kan ju säga att institutionen präglar sig fortfarande det, även om vi har en helt annan studentgrupp och en annan ansatt grupp också. Och sen så är det ju viktigt att ha samtal kring vad är det för slags ramar för våra klassrum som vi önskar. Vad är det som ska till för att skapa demokratiska klassrum där alla får ta plats och känna sig inkluderade och lyssnade till och respekterade. Och hur kan vi skapa tillitsfulla relationer i klassrummen? Och då pratar vi om vad är feministisk pedagogik, vad är normkritisk pedagogik, hur kan man utmana normer i klassrummet samtidigt som att vissa saker är normbevarande. Hur gör vi om det uppstår kränkningar eller om det uppstår stereotyper i klassrummet, hur förhåller vi oss till det? Och framförallt så ger det en chans för dem också att kunna prata om sina egna lärande erfarenheter. En del kommer till klassrummet med negativa lärande erfarenheter, och så att de har känt sig exkluderade eller marginaliserade på olika sätt inom sin grundutbildning eller inom högre utbildningsinstitutioner. Och min erfarenhet är att det är väldigt viktigt att prata med studenter om det, och att de får vara med och prata om vad är det för slags regler för rummet som vi önskar ha i den här sammanhanget. Och folk där är det ju väldigt olika. En erfaren student kanske vill ha mer självständig grupparbete, medan en nyare student vill ha mer kontakt med läraren. Det kan vara väldigt olika. Men det är väldigt viktigt att prata också om att vi gör normer i klassrummet. Det är inte något som bara har med kurslitteratur att göra, utan det är någonting som vi skapar och gör hela tiden. Det är någonting som påverkar läraren, och det är någonting som påverkar studenterna. Så att det är väldigt viktigt att skapa en reflektion kring det, så att vi kan hjälpas åt och göra det bättre. Kanske är det någonting som vi faktiskt skulle introducera alla studenter för när de börjar vid universitetet, för att få stöd i och tänka kring de frågorna. Men ändå, det framkommer ju också från Paloma att det här är också någonting som många studenter faktiskt är medvetna om idag. Och jag kan själv uppleva att min generation och äldre har nog inte alltid samma medvetenhet om de här frågorna. Så att för att sammanfatta den här diskussionen så skulle jag vilja säga att normkritisk pedagogik handlar om att vi som universitetslärare blir medvetna om på vilket sätt vi gör det lättare eller svårare för studenter att känna sig inkluderade i klassrummet. Och det behöver vi reflektera över själva, men vi behöver också hjälpa våra studenter att reflektera över de här frågorna. Så tack så mycket för att du kom hit, Janne. Ja, tack själv.